I Molom, som är landet mellan fantasi och verklighet, går diskussionens vågor allt högre om ansiktsblöjans vara eller inte vara. Inte nog med det. Dessutom tätnar dramatiken när Clinton-Soros-lojalismen börjar hamna i ljuset av verkligheten. Det är fredagen den 14 augusti 2020. Och nu minsann, äntligen, nu är det dags för fredagsmys. Ja, det händer mycket i vår omvärld som kommer att påverka vår situation här i landet, och det kan vi inte göra någonting åt. Vi konstaterar att en del saker tycks bestå över tiden. En av de sakerna är den tekniska chefen på, före detta tekniska chefen på NSA, William Binney, som med en viss envishet tycks hävda att det finns teknisk bevisning för att DNC:s servrar inte blev hackade. Det är en detalj att komma ihåg i det här som nu sker. Vi kan utan vidare spisning konstatera att det inte bara William Binney som är intresserad av det här förloppet. Det ökar dramatiskt på alla håll och kanter. Och det handlar mycket om George Soros nu. Och hur det här ser ut bakom kulisserna, det har vi naturligtvis hållit låda om hur mycket som helst. Vi har hållit så mycket låda om det här så till och med Kent Werne har valt att hålla låda om det här på svensk TV. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt när det nu kommer upp från andra hållet. Och ja, vi kan väl säga lycka till Kent Werne med vad du framhöll en gång i de här frågorna. Det var som sagt för det första inte på det viset att jag till exempel då, som det handlade om, som lär ska ha anfört att George Soros styrde Investor och Wallenberg. Så sa jag alltså inte, och det står att läsa innantill. Men att Kent Werne gör som han gör, det beror på att man redan visste att det här skulle komma upp. Och då måste man så att säga påbörja ett litet blame game i de sammanhangen. Och ja, vi får väl se hur det går med den saken. Att George Soros nu pekar ut Sverige som mycket själviskt, det finns ju vissa poänger i det. Det ska man inte ta ifrån honom. Han är väl kanske inte känd som någon av den själsliga moralens främsta företrädare. Man får väl anta att om man är miljardär i det här systemet så kan man väl tänka sig lite lätt kanske att en viss egennyttighet har verkat ledande. Och George Soros, han vet att han måste så att säga kapa kopplingarna för att det här inte ska exponeras. Han gör som han är åtsagd. Och vi kan väl säga så här, om vi kommer in på George Soros och hans förehavanden, där den här attacken mot kronan skedde och som ledde till att kronan var tvungen att flyta då. Men det var ju naturligtvis syftet hela tiden med den här manövern. Och varför då? Jo, därför att inte kreditexpansionen skulle bli så konstig relativt andra länder. Och det visste naturligtvis George Soros, men dessutom visste några andra någonting också. Det var så att Riksbanken faktiskt redan då visste att det inte fanns någon mekanisk koppling mellan centralbankens styrränta och bankernas långivning. Det visste man redan om faktiskt. Det var ingen nyhet för dem. Så det där var en ren teater, det här med att höja marginalräntan till 500% och så vidare. Och sen drog då alla, så att säga, ja, skuldsatta då en lättande suck över att de slapp den här höga räntan och fick behålla sina skulder istället. Det var så att säga själva processen i det här, och det är varmt igen och vi har fortfarande inte fått vår luftkonditionering, men den där ska komma, säger de ju. Hur som helst, det här var riggat, och det är naturligtvis så att vem som därmed bestämmer är också helt självklart, och det är den kopplingen som George Soros nu försöker att dölja.
Och det är inte svårare än så att man går in på Open Society Global och konstaterar att Fanny Wallenbergs bror sitter i styrelsen där. Daniel Sachs heter han. Det här är öppna uppgifter och ja, det finns inte så mycket att diskutera om egentligen. Den kopplingen vill man alltså inte skylta med. Och han har någonting som heter politikerskolan där man skolar politiker då naturligtvis. Sådana som är väldigt ja, anpassliga skulle vi kunna säga då för det här systemet. Och den struktur som nu råder. Och dessutom så sponsrar man då eller finansierar man Expo till någon del. Och hur man gör det vidare sen, det är naturligtvis en lite annan fråga, därför att det här är ju inga dumskallar när det handlar om att verka utan att synas. Det begriper man fuller väl hur man ska göra. De behöver inga lektioner av någon på hela jorden i den frågan. Det kan vi vara helt säkra på. Och det har gått så långt att man i Proletären skriver så här. Man är inte konspirationsteoretiker eller antisemit för att man upprörs över hur George Soros genom sina stiftelser och sidosätter demokratin och enskilda nationers suveränitet genom att pumpa in pengar i liberala och nyliberala projekt. Oavsett vilka ädla syften det säger sig ha, det borde till och med Anders Lindberg förstå. Så i någon mån i alla fall så håller det här på att klappa ihop ordentligt. Det är inte så att vi litar på Proletären direkt. Det är bara kryllar av människor som Mattias Våg och såna här i anslutning till det här. Så det är naturligtvis lika jävla korrumperat som allt annat. Men för den skull blir det inte mindre sant vad man här säger. Att Anders Lindberg inte tar fasta på det, det får vi naturligtvis acceptera till fullt ut. Och därför att det är så att säga hans jobb. Att göra det han gör, och det ska inte vi vara förvånade över. Det är hans sätt att spela på sin sida, och det är egentligen inte mer än det. Och man åmar sig allt vad man kan i medierna nu över att Lukashenko i Belarus, eller Vitryssland då som vi har sagt länge i det här landet, att han är en riktig diktator helt enkelt. Till saken hör alltså att den som tillhandahåller de här avlyssningsmöjligheterna då, det är svenska bolag i vanlig ordning, om vi säger som så. Det är ingenting som svenska politiker väljer att torgföra i någon så att säga anmärkningsvärd utsträckning, eller kan man ska säga, det är en anmärkningsvärd utsträckning med hänsyn taget till hur det faktiskt är i verkligheten. Men det skränas om att nu måste det bli sanktioner hit eller dit. Det, ja, det är som sagt, det är samma med Kina. Där har Ericsson ett samägande med den här kommunistiska diktaturen i ett bolag som heter Panda Electronics. Det är samma skit överallt, det är ingen skillnad. Och svenska politiker har en riktig förkärlek för att låta bli att adressera det här som egentligen är det, så att säga, bärande problemet i saken. Men som sagt, det här var på tapeten för redan för länge sedan. Och ja, det har inte hänt så mycket sedan dess. Så enkelt är det. Det var tydligen meningen att det skulle fortsätta, kort sagt. Och ja, det är lite komiskt att se, därför att vad innebär det här då i sin förlängning och sin sida? Jo, det innebär följande, att det man gör nu, fast man naturligtvis inte riktigt vill att det ska vara på det viset, men Mike Pompeo vill nog att det ska vara på det viset faktiskt, att han ska hota med att införa sanktioner. Och det är klart att Lukashenko må ju vara vad han nu är, oavsett vad han är. Så han kommer naturligtvis att protestera när då USA eller Mike Pompeo hotar med att införa sanktioner. Och en sak tror jag var helt säker, och det är den att Lukashenko kan inte för sitt liv begripa vad det är för skillnad att han avlyssnar sin befolkning som han gör, när det är samma system och samma bolag som finns i västvärlden och i Kina för all del. Kina kritiseras ju för sin avlyssning och sin kontroll genom, så att säga, telekominfrastruktur och det här.
men vem det är som finns i Kina, och det är fortfarande, vi har sagt det återkommande massor med gånger, det är ju så att Ericsson har en större investeringsdel i Kina än vad Kina har som land i hela Sverige. För att förstå omfattningen av det här lite grann. Och sen finns alltså ABB och Atlas Copco utöver det. Och det är alltså inga små historier det här. Det är storhistorier helt enkelt. Men det talar alltså svenska politiker oerhört tyst om. Att man till exempel då från ABBs sida lagrar känslig data gällande kraftförsörjningen i Huaweis molntjänster. Det är naturligtvis ingenting man talar om. Och allt det här dravlet med Amazon ska vi bara inte tala om. Det är det här molnverksamheten som Amazon bedriver. Den är alltså inte Amazons verksamhet i någon utsträckning värd namnet. Den tekniska kärnteknologin i det här tillhör som vanligt samma gamla gäng. Det är ingen skillnad. Och ja, vi konstaterar att ansiktsblöjan kommer upp istället. Och man skulle väl kanske kunna vid det här laget säga så här, det med ansiktsblöjeriet, det är väl signifikativt för så att säga nivån på diskussionen eller debatten i Sverige. De flesta, eller väldigt många i alla fall, börjar tycka att det här med corona är något märkligt, och det kanske vi inte ska tillmäta den, så att säga, eller det värde och intresse som vi har gjort hittills. Och det är ju precis som vi har sagt hela tiden, det har ju varit meningen alltså. Det är för att ta fokus från det faktum att det här systemet är skuldmättat. Varje ny enhet betalningsmedel tillför mer finansiell belastning än vad den möjligen kan tillföra produktiv nytta. Det är bara så. Så nu går systemet baklänges och äter upp sig själv. Antingen man vill eller inte. Och man kan försöka hålla liv i det här bäst man vill genom medborgarlön och andra grejer. Och det är klart att det kommer man att göra. I alla fall i Donald Trumps fall, för han är inte alls bekänt av någon jävla samhällskollaps på det sättet. Och den oredan kommer bara att gynna den djupa staten, och det är alltså ingenting som han önskar. Och olika sådana här, ja vad ska vi kalla dem för, kritiker av den här typen av retorik och argumentation och innehåll i sak börjar ju faktiskt, precis som jag sagt och sa förra gången då, det börjar te sig lite löjeväckande. Vi sa då att till exempel att den här dramatiken kommer ju att öka på fältet, det kommer brinna mer saker och det kommer smälla mer saker och så där, det är som ja, banala grejer på det sättet. Men det som också kommer hända då, det är att den här vilseledande informationen och så här, framförallt karaktärsmördande informationen, den kommer också explodera givetvis. Och vi ser nu liksom i olika diskussioner att det gäller än det ena än det andra. Men det hjälper inte faktiskt, för i grund och botten så är det ekonomiska systemet som är frågan i det här, och det ekonomiska systemet är och förblir skuldmättat, punkt slut. Det är inte så mycket annat. Och som sagt, ni får ju gärna fördjupa er i de här frågorna och använd sökrutan på bloggen. Och till exempel skriv ordet skuldmättat, så kommer ni få upp en uppsjö med artiklar och som förklarar det här ur alla möjliga olika perspektiv. Och det är gjort under decennier helt enkelt. Så det är ett decennium i alla fall. Så det är inget tvivel om den saken. När vi kommer lite vidare då, så kan man säga så här att det blir ju lite halvtöntigt, kan man till och med säga då, att när de här ja, destabiliseringsinsatserna som sker till exempel i Beirut eller i Minsk i Vitryssland då, när det visar sig då att det här är som vanligt ja, regisserat och finansierat från George Soros. Och det blir ju klart att då blir det ju mer bråttom att kapa så att säga banden till fadershuset. Det är inte så att Hillary Clinton och George Soros är så att säga ute i egen sak. Nej, så är det inte. De har ingen telekominfrastruktur. De har ingen kraftförsörjning. De är beroende av de här storheterna. Det är så det fungerar.
Och det finns ingen magi i det här, liksom svartkonst eller mystiska jesuiter eller illuminatisar eller rymdödlor eller en judisk världskonspiration. Liksom. För det finns inga sådana saker heller. Och det kan man se på utvecklingen i Israel idag. Det här är ingen sån religiös konspiration. Det handlar om individer drivna av egennytta. Om de sätter på sig en klisterlapp och säger att de tillhör en religion eller en annan, det spelar faktiskt en mindre roll. Men såklart är det tacksamt för den som håller i den egentliga taktpinnen. Och folk håller på att ägna sig åt den här typen av jävla pseudodiskussioner. Och givetvis är det därför så oerhört viktigt för de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna att hela tiden proklamera att det här är den typen av stigmatiserande begrepp, det där är den typen av stigmatiserande begrepp och så vidare och så vidare. Så man håller igång den här debatten på horisontalplanet hela tiden, så att det inte börjar fokuseras på det som är verkligt avgörande och betyder någonting för människor. Det är viktigt alltså i det här. Och vi kan väl säga så här, att när det här slumpar ihop sig så att som en sån som Mattias Våg då, som är antifa här i Sverige då, eller till stora delar är, så att säga, har medverkat i det här spektaklet. Och ja, när han hör av sig då och vill ha diskussioner om fascism samtidigt som det så att säga börjar påtalas i, eller ur en rad andra infallsvinklar, att i själva verket så, ja, jag speciellt är ju en stor fascist. Och om man nu tar då begreppet fascism och sådant då och tittar på det lite grann, så kan man ju säga så här, att det är på något vis så den företagsstyrda staten integrerat alltså då. Det är företagen som bestämmer över staten. Och i Sverige är det ju liksom, det är ju rätt så naturligt att tänka sig att det är ju faktiskt inte Stefan Löfven som bestämmer över Jacob Wallenberg. Det tog det nästan alla var överens om direkt. Ja, så det är liksom inget konstigt. Men att det faktiskt är fascism, det talar man inte så gärna om. Man säger ju att vi har demokrati, det har vi ju inte. Om vi tar Magdalena Anderssons man då, den här Rickard Friberg som har Jacob Wallenbergs professur på Handelshögskolan, så pratar han om valutaregimen. En regim alltså. I egna ord. Så det är en fascism som vi lever i. Det är en slags fascism. Ja, och då vill jag ju kanske inte så att säga, ja, fria efter något samtycke det jag säger nu. Men jag kan ju säga så här, det är inte så många som har påtalat att den här företagsstrukturen faktiskt är den som bestämmer och ligger bakom. Så det där med mina fascistsympatier eller inte, det lämnar vi till en var att bedöma i så motto. Vi kan väl nästan tänka sig så här, att det kommer att bli ännu mer löjeväckande och mer uppenbart att det är många som försöker förespegla saker som inte gäller i verkligheten. Och ja, när Soros säger att vi är själviska, så ja, men det kan vi väl ge honom rätt i. Utan den själviskhet som den svenska befolkningen besitter, finns inte en möjlighet att den här situationen hade kunnat uppstå. Det var och en har tänkt sig själva, sköter själv och skit i andra. I det här landet så är det kläderna som gör mannen, och så vidare och så vidare. En dumhet in absurdum. Och jag vet inte hur många artiklar som har skrivits på min Facebook-sida till exempel om den här själsliga utvecklingen, och att vi måste så att säga betrakta oss själva och våga ifrågasätta våra egna känslogrundande värderingar för att kunna utvecklas och gå vidare, och det är bara genom att göra så som samhället kan utvecklas. Det är många artiklar hur som helst, och ja, det kommer att fortsätta och det kommer att bli flera. Vi konstaterar att Ryssland och Kina, de ökar sitt samarbete naturligtvis. Och vi kan också konstatera att när det kommer till Vladimir Putin och Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump, så är det ju så att de här grejerna hela tiden sker i någon form av synkroniserad ordning. Det spelar hela tiden ut sig på det sättet, och det beror på det, av det enkla, eller på den enkla anledningen att det här är faktiskt koordinerat, som vi, vilket vi har sagt då i, ja, bra länge helt enkelt. Och
Att man inte vill förstå det kan ju bero på både det ena och det andra naturligtvis. Man kan ju uppleva att man själv förlorar på det materiellt om det skulle vara så. Och den här valutaregimen tillsammans med resten av den djupa staten trillar omkull. Och jag vågar påstå att så kommer bli fallet i en eller annan mån i vart fall. Det som har varit kommer inte längre att vara. Det kommer att bli något annat. Frågan är vad det är för någonting och vad det blir för någonting. Det är helt upp till oss själva beroende på hur pass medvetna vi blir om oss själva och vår egen roll i omvärlden. Det är väl ganska enkelt uttryckt i alla fall. Och ja, det kommer att bli en hel massa chatter om de här historierna i Vitryssland naturligtvis. Man måste bryta det där, det kommer man inte att lyckas med. Helt bombis. Lukashenko säger själv att det kommer inte bli några jävla regnbågsrevolutioner här helt enkelt. Vi kommer att hålla ordningen. Och det är klart att den djupa staten spänner musklerna så mycket man kan. I så motto för att få till en destabilisering. Och så att säga börja och sprida den då. Det kommer med andra ord inte att gå den djupa statens väg. Och man kan lite sådär elakt säga så här att man tar en gammal artikel då från, ja om det var 2006 när det var val i Vitryssland, så fanns det i Dagens Nyheter kunde man läsa så här. På söndag genomförde Vitryssland återigen ett riggat presidentval för att säkerställa Lukashenkos omval till president. Under processen uppges oppositionspolitiker har utsatts för våldshandlingar och gripanden. Deras online-kommunikation har störts. Tänk att exakt samma rubrik passar idag. Och då visste man om vilka det var som stod för den här avlyssningen. Och pysslade med den här kommunikationsstörningen för dessa oppositionspolitiker. Det var ingen skillnad. Det är exakt samma sak. Och vi kan väl säga så här, vi kan ta det här med som kommer tillbaka också naturligtvis, som du märker, eftersom det är tiderna nu, som så här jubileumstider för andra världskriget och för atomvapnets uppdykande på den geopolitiska scenen. Så kan vi nog liksom någonstans säga så här att jesuiter, vad är det för någonting konstigt sådär? Och det är ju någonting sådär lite med en märklig del av så att säga den kristna läran då, eller kristna tron. Och de här får ju ofta figurera i olika sådana här mystiska sammanhang bland rymdödlor och bloddrickare och sådana här mystiska ceremonier och sånt. Men det är också så att det finns en massa religiösa människor som faktiskt går att styra och går att hålla på med, och efter, eller jag ska säga, i samband med Hiroshima och Nagasaki så är det ofta en sak som ofta så att säga flyger lite under radarn. Det var att det här var ju två stycken så att säga kristna fästen, eller så att säga, det fanns just jesuiter i både Hiroshima och Nagasaki, och det är ju lätt att så att säga få intryck av att man ville ha någonting sagt med det också. Och det som man skulle kunna tänka sig man ville ha sagt med det, det var väl kanske så att man tyckte väl inte att den katolska kyrkan, framförallt med sina vidlyftiga arkiv som innehåller massor med information, skulle vara så lösmynta med den informationen framgent. Och man hade ju till exempel en bankir som hette Bernardino Nogara som ja, gjorde en del lustiga försäkringsaffärer med angående den religiösa indelningen judar. Och och det här har ju liksom aldrig blivit riktigt utrett då, och det kan man väl ha förklarliga skäl då anta och bero på att det inte skulle bli utrett helt enkelt. Sådana saker ville man väl inte skulle komma fram. Och inte blev det väl så där in i helvete mindre tydligt av att när John Foster Dull hade en son som hette Avery Dull. Och efter han var underrättelsetjänstofficer under andra världskriget. Och han blev sedermera jesuitpräst där. Och ja, sen så han är faktiskt den enda i den katolska kyrkans moderna historia som har blivit kardinal utan att ha varit biskop.
kan man säga. Mm. Och munkaveln satt där den satt, så att säga. Om vi säger som så. När vi kommer hem här till Sverige igen, då kan vi säga att det här med mineraler och gruvor och sån här grejer, det är ju en gammal känd historia. Och där går ju så att säga drevet nu hårt för och marknadsför att vi har chansen att tjäna en hacka igen då. Men det är väl kanske som så att vi ska nog ägna oss åt lite mer självförsörjning och lite mindre åt att exportera varor för att försörja vår ackumulerade räntekostnadstillväxt. Det vill säga importera andras skulder. Den bottenliggande delen, alltså skulderna. Och ja, som betalningsmedel. Vi får nog faktiskt finna oss i att vara lite mer vid vår läst. Och lite mindre geopolitiskt aktiva, helt enkelt. Och det är nog ganska bra. Vi, som sagt, det brinner i pappersbruk och det brinner i ställverk och det brinner på lantbruksuniversitet och så vidare. Och som sagt, det här tar fart nu även här hemma. Och det är väl inte så mycket att diskutera i så mått då att man måste få bort människors fokus från vad egentligen det här handlar om för någonting i grund och botten och vad som måste adresseras för att någonting ska kunna bli bättre. Det tror fan det att politikerna håller på som man gör. Och Ryssland har naturligtvis med i kraft av sitt nyfunna vaccin då, som vi inte riktigt vet vad det är vaccin mot, men de säger att det är mot covid-19 och vad covid-19 är, det är ju som sagt, det är fortfarande inte riktigt klart. Så de är i alla fall klara med att de vill ha ett internationellt samarbete i de sammanhangen. Och det var ju vänligt av Ryssland att lägga det på den bogen. Men vi ska nog inte hålla andan på för att i väntan på att svenskarna säger ja eller Sverige säger ja i så mått. För det passar sig nämligen inte så där jättebra. Och vi har det här att börsen går bra nu och bostadsmarknaden har ju inte, faller ju inte lika mycket som man hade tänkt sig då så det här. Men det hjälper liksom inte nu längre. Det är då en finansiell tillgångsprisinflation som måste realvärde eller anpassas till verkligheten och det är en deflationsbaserad stagnation i realekonomin. Det blir inte fler jobb, det blir färre jobb. Tro inget annat. Och ja, så sagt, det var länge sedan det här gick att göra någonting åt. Det är, ja, tåget har gått, det har lämnat stationen och vi står där vi står. Och naturligtvis de här människorna som är födda på 40-talet, det är av Pär Nuder så omtalade Köttberget. De kommer ju finna sig i en situation där de har betalat av sina lån på sina hus och ska sälja huset men det finns inga köpare. Det är vad det är. De som har tänkt sig huset som en pensionsförsäkring på ålders höst kommer att finna sig blåsta. Så enkelt är det med den saken. Och det här får ju till konsekvens här då, för det här är som sagt, det är ju, interagerar internationellt och när de här internetjättarna då som Apple och Disney och Ford och Walmart och så vidare som ger sig på Trump nu, så är det ju så att säga på, ja, anmodan om någon helt enkelt som säger att nu gör vi så här och det finns inget annat. Det är inte mycket till valmöjlighet i de sammanhangen. Och när då det här med Pompeo i Ukraina sker så kommer ju naturligtvis återigen, precis som Lukashenko kommer säga, vi har samma avlyssningsutrustning, vad är skillnaden, hur ni beter er och så vidare. Och ja, det har varit uppe tidigare, det är ingen som skiljer de här WeChat ifrån vad Facebook och alla andra håller på med som har sina servrar här. Ingen skillnad alls. Så det här kommer att så att säga bli tydligare, det kommer att accentueras. Och alla kommer kunna se vad det här är för någonting. Och när det kommer då till de här olika diskussionerna om vem som gjorde vad och varför, så är det ju några olika då. Då börjar man väl tjafsa om det här med sprängmedlet i fråga om det som hände i Beirut och ammoniumnitratet. Och det är ju alltså ett
tertiärt sprängmedel. Det är någonting som man behöver en drivladdning för att sätta igång. När man tillsätter såna här olika föroreningar och så vidare, då sänker man så att säga antändningspunkten för det där och så minskar brinnhastigheten och så att säga. Men det är väl inte så där skitviktigt egentligen, för nu har det ju dykt upp då jättemycket bergsprängare. Varenda bergsprängare i Sverige är i internettrådarna och diskuterar det här då. Ja, men det faktiskt räcker med Wikipedia, man behöver inte kunna så mycket mer om de här grejerna. Däremot finns det andra hållpunkter i det här som är betydligt mer intressanta då, om man vill liksom så att säga titta på möjliga motivbilder och såna här grejer då. Och där kan man väl ställa sig frågan då, den här kaptenen då som lämnade den här båten Vind för våg och tappade intresse för lasten. Ja, det är väl inte så där jävla märkligt, och han sitter på, eller han har en båt då som är fullständigt sjöoduglig, alltså det är därför den blir tagen i beslag. Och men det är inte hans last alltså. Det är någon annans last. Det är ju det som är själva prylen alltså. Det är någon annan som har liksom den här, ja, äger lasten då. Och vem var det? Och det har inte kommit fram. Och det kan man väl säga så här, det är ju ganska anmärkningsvärt. Det är ingen som har saknat lasten på 7 år. Det är helt fantastiskt. Det måste ju kommit någonstans ett ägande, och ägandet i sig är ju liksom märkligt. Varför har inte någon hört av sig? Och där någonstans borde man kanske lägga lite mer insats på att försöka förstå vad det här är för någonting då. Och en sak som dök upp i flödena så här, det var en intressant grej av den här Per Holknekt då, mest känd kanske för att ha varit ihop med Lena Philipsson. Men han har faktiskt, ja, en del brister också som verkar vara rätt påtagliga. Han är speltorsk då. Och, men han har spelat in en film då som lades upp på Dagens Industri tror jag det var. Och en intressant aspekt här, det är med att den här aggressiva marknadsföring som de här spelbolagen håller sig med. Det där kan vara väl värt att titta på. För frågan är egentligen, vad producerar de här spelbolagen? För är det här någonting av godo överhuvudtaget? Det där kanske folk borde fundera lite på. För som ni kan se på nätet nu så är det ju i princip banklån och spelbolag som dominerar. Och det är kanske värt att ta fasta på. Vad beror det här egentligen på? Sen kan vi väl hoppa tillbaka till det här, för det blir ett jävla tjattrande om det här Belarus eller Vitryssland då, vilket man väljer att kalla det för. Och ja, Ann Linde då, hon står ju som sagt, hon tillhör det landet som står för avlyssningen i de här sammanhangen. Men nu kommer Sverige agera kraftfullt. Och man kan väl säga så här, om man vill bli lite fräckt, för alla som tror på det här med att det ska bli, ja, fri energi och så här. Och oavsett hur det blir med den saken, så kan man väl i alla fall konstatera att varumärket Nikolaj Tesla i, så att säga, företagssammanhang, det finns uppenbarligen ockuperat av ett bolag i Vitryssland. Och det bolaget heter Ericsson Nikolaj Tesla. Så om någon undrar vem det är som har varumärkesskyddare där, så kan ni spara er det besväret helt enkelt. Och det kommer upp då såna här historier eller små bilder då om, ja, Chelsea Clinton och hennes kille där som uppges vara då George Soros brorson. Och det är precis som det andra exemplet vi tog här för i förra klippet då. Att man undrar lite så här, det var ju liksom klarlagt det här för rätt så länge sedan, att den här killen inte var George Soros brorson. Men ändå så trycks det upp på något vis inom alternativrörelsen. Att det är på så vis att det här är det. Och det ska man så att säga vara lite vaksam på. För det här handlar ju trots allt om att karaktärsmörda folk i så stor omfattning det bara går nu, alltså ur ett trovärdighetsperspektiv. Och det här är någonting som så att säga har, ja,
det är sån syhoppverksamhet som underrättelsetjänsten har bedrivit i alla tider som de har existerat helt enkelt. Alltså misskrediteringskampanjer kan man kalla det för då. Och vi har väl någonstans då kommit till den punkt när Magdalena Andersson och valutaregimgubben där då, hennes, och ja, för all del Stefan Löfven då, har inte så mycket att säga längre. Så nu frågar alltså Magdalena Andersson på sin sida om vi har några bra förslag vad hon ska göra då. Och ja, det är väl inte exakt så att det är den rollen hon är tänkt att spela. Och som sagt, vi tog upp det här om dagen med munblöjan då, för det var ju en av de stora grejerna som skulle få svensk ekonomi på fötter. Och det blir lite pinsamt alltså. Det är ju det. Politikerna står och gnäller på ett land som vi själva håller med, eller det här landet håller med avlyssningen på, och gnäller över att det är, ja, en diktatur liksom. Mm. Och så pratar vi munblöjor allt som går. Ja, och sen vet inte politikerna hur de ska lösa ekonomin, för det går inte att lösa. Så det är, då måste man göra ett nytt system helt enkelt. Och ja, det blir helt enkelt jättetråkigt. Och man slår mynt av all skit man kan, såklart, från den djupa statens sida och de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och när Donald Trump säger då att den spanska sjukan innebar slutet på andra världskriget, då ska man ha klart för sig att när det gällde spanska sjukan så fanns det då ett vaccin som kom, och då, enligt uppgift, så var det väldigt många människor som dog av vaccinet, faktiskt många fler än vad som dog av själva sjukan. Och ja, det känns som man injicerade sjukan lite, i lite för stor omfattning helt enkelt. Och ja, det, han skriver då att, eller han säger då att det innebar slutet på andra världskriget. Det är väl inte allt för långt spekulerat att säga att det har väl någonting med biologisk krigföring som eventuellt då hade tänkt att föras i en eller annan riktning och omfattning vidare. Istället för det här, eller, ja, eller som en del av det här kalla kriget, det ska vi kanske låta vara osagt. Men hur som helst då, vi kan ju bara lätt konstatera utan att anstränga oss det allra minsta att ja, det handlade om vaccin den gången. Och nu handlar det om vaccin igen. Helt enkelt. Och andra världskriget tog ju aldrig riktigt slut. Inget av världskrigen tog slut egentligen. Utan det är någonting som bara har fortsatt och har klätts olika skrudar så här. Olika teater, ja, dräkter. Men man får väl ändå säga att det var en rätt stark antydan i sådana här tider att dra till med något sånt. Och som vi har sagt det förut, det finns massor med en arkiv. Det var inte bara Vatikanen som har arkiv. De snackar om att underrättelsetjänsterna har haft arkiv hur länge som helst. Och så är det ju. Det har alltid varit bra med hållhaka på varandra i de här sammanhangen. Det har aldrig fungerat att vara ärlig och ha en öppen dialog om någonting. Utan det har alltid varit lögn och bedrägeri som det här har handlat om. Precis som att, ja, konkurrens handlar ju någonstans om att ha informationsfördel. Det är ju helt självklart. Donald Trump har i alla fall lyckats fixa en deal då med Förenade Arabemiraten och mellan Förenade Arabemiraten och Israel. Och Förenade Arabemiraten är som bekant, som så många andra, en storkund till svenska företag i krigsmaterielbranschen och som håller på med stridsledning över Jemen, har gjort länge. Och ja, vad ska man säga? Det går ju inte att använda den stridsledningen lika enkelt när de här motparterna öppet blir en då, så att säga. Det kommer inte bli lika enkelt att göra. Och ja, det ser väl nästan ut som att det är det handlar om faktiskt överhuvudtaget. Det handlar om att isolera och peka ut Sverige och Investor hela tiden. Vi kunde i alla fall konstatera att det här med USA och den inrikespolitik som bedrivs där, det går mot att, eller ja, Kamala Harris är då nominerad som vicepresident och hon tycks ju ha en resväska med sig med bagage.
helt enkelt. Och ja, frågan är väl vad det är för någonting. Joe Biden, han säger numera rakt av att han är gammal och om han inte skulle orka hålla i hela racet då. Men ja, det där är ju någonting som vi kommer att bli varse. Men vi kan också vara säkra på att justitieministern Barr, han är helt säker på att det här kommer att bli rättsliga påföljder för de som varit inblandade i de här spektaklerna med Russiagate. Och det här går ända upp, helt enkelt. Det går ända upp till president Obama. Så Joe Biden är väl kanske inte osannolikt med bland de människor som kommer att, ja, så att säga, utsättas för en rättslig prövning i efterhand. Den här Durham då, han ska under dagen då ge, så att säga, hintar om i vilken riktning det här och vilken möjligtvis kan tänkas gälla och omfattningar på det här. Men det är ju, som sagt, det är ju ena delen av det. Och sen är det ju det här att det är ju inte precis så att de här är ensamma, utan det finns ju, ja, fisken ruttnar från huvudet. Det finns mer ruttet kött längre ner. Och de ska också, så att säga, få sin del av, eller sin beskärda del av sleven i det här. Och det har ju faktiskt inte blivit annorlunda nu än att man vet från alla möjliga håll att, och framförallt från Russia Today och Sputnik och de här och alternativmedierna, att även om man, så att säga, röstar bort Donald Trump, så då är ju, så att säga, då sitter man kvar med Soros. Och då är ju det någonting som innebär att, ja, det kommer ju ingen kunna förneka att det blir så. Utan då gäller det att exponera herr Soros då och de bakomliggande intressen som har funnits bakom honom. Och vi kan väl säga så här att i Ungern då på vid tiden för slutet på det andra världskriget, då var det andra som var aktiva också. Det kan vi ju vara helt säkra på. Det var både bussar och hit och bussar dit och en massa sådana här saker, och som till och med var inblandade i den här uppkomsten av staten Israel och så vidare. Och det här kommer naturligtvis också gå igen. Det är inte mycket att be för. Det måste bli så. Det som är byggt på den här typen av gungfly kommer att falla ihop. Det är egentligen inte så mycket och diskutera om. När det gäller då kopplingarna in till Investor från George Soros, så finns det då finns en video till exempel, någon som har jobbat på, ja, bankirfirma då, och när det gäller kvantumfonden, så att säga, en gång i tiden i alla fall, så sorterade då den under SCB då. Och ja, om vi då kopplar tillbaka till det här med vad man gjorde med den här attacken mot kronan då, så det är liksom bara vad det är det här nu. Och det är ju tragiskt, men det är vi som inte har, så att säga, gjort så jävla mycket för att anstränga oss. Och det är en lång historia det här, och vi kan ju säga att begreppet konspirationsteoretiker, det är ett CIA-begrepp, och det var, så att säga, Allen Dulles som drev det här då, som var CIA-chef av OSS. Ställföreträdare på OSS tidigare då, och de här grejerna är ju gamla som gatan alltså. Och jag vet inte egentligen om det är så mycket, och jag tror vi har sagt det där rätt många gånger. Men man kan väl säga så här att det är en av de gubbar som vi brukar ta upp i de här sammanhangen, vi har skrivit det här på, ja, på sidor och på karlnorberg.se. Ni kan bara gå in och kolla då. Man kan googla till exempel på den här George F. Kennan då, som, ja, var emot det kalla kriget, men som fick skulden för det då. Och man har ju naturligtvis vänt på det här som på allting annat. Och ja, en av de här gubbarna som var, så att säga, OSS-gubbar. OSS alltså var Office of Strategic Services, det var som föregångarorganisationen till CIA då. Och den här Donovan, det var liksom ingen byfåne på det sättet liksom. Och han var den som startade det här EU-projektet då. Vi är samma jävla lirare, samma lilla krets, med samma underrättelsetjänster. Ja, och det här gjorde man då, det finns en promemoria då från
1950, 26 juli då. Och det ger anvisningar för en kampanj för att främja det fullfjädrade Europaparlamentet. Den är undertecknad av en general William J. Donovan, chef för den amerikanska War Office of Strategic Services. Och ja, det är väl det är Washingtons främsta verktyg i det här, och Washington i sin tur var beroende av telefonerna och underrättelsetjänsterna, kunde liksom inte göra så mycket utan telekominfrastrukturen. Och ja, och ja, han var ordförande då för det här OSS då, Donovan, och vice ordförande var Alan Dull då. Brorsa till John Foster som fick sonen Avery som blev kardinal där. Vi snackade, alltså inga stora mängder människor. Det var någon slags jävla Kalle Blomqvist för att räkna ut hur det här sitter ihop. Alltså, mer är det inte. Och det gills inte att säga att de var som Sjöqvist, att de bytte keps och inte tyckte så från förmiddag till eftermiddag. Det gills naturligtvis inte. Och det var så att, ja, en påminnelse det här kan väl vara då att Walter Bedell Smith var CIAs första chef, och han ingick också i det här lilla klustret och i den här gruppen som kom på det här med Europas förenta stater. Och de hade naturligtvis instruktioner då av någonstans ifrån, och det var naturligtvis de här Dallbröderna då från sin advokatbyrå Sullivan Cromwell som försvarade Wallenberg i Washingtonförhandlingarna. Ja, det är väl inte sådär egentligen. Det var det. Och American Committee of United Europe, ACUE, de finansierade Europarörelsen, och den kanske viktigaste federalistiska organisationen under postkrigsåren. År 58 så var det så att man bedrev den här verksamheten med 53% av rörelsens intäkter kom från ACUE. Det vill säga amerikanerna betalade det här. Alltså. Och och det visste vi ju då redan, att då var ju NATO i fullt svang och det kalla kriget också. Och det är samma gubbar där också. Det är ju konstigt. Det är hela tiden de som går igen. Så jag vet inte, det är väl inte sådär, ja, jättemycket att säga. Det är väl som det är, kort sagt. Och vi börjar ju komma till den punkten att det är ju hela tiden, allt fler ser ju nu till exempel att det här håller på att spåra ur, och det har ju gått så långt nu så idag i Svenska Dagbladet så försöker sig Dick Harrison på lite spekulationer om vad som hade hänt om inte Gustav III blev mördad. Gustav III stödde alltså amerikanska frihetskriget år 1776 till exempel, och han hade massa idéer. Sen var han naturligtvis ingen, alltså han var ingen modern humanism av dagens mått, men kanske ändå inte riktigt lika rutten som alla andra var vid den tiden när han levde. Och hur det här då hade gått om man inte hade blivit sig mördad, då försöker sig Dick Harrison då på att ge en bild av. Och ja, allting hade blivit likadant ändå, det får man helt klart, om man ska tro på Harrison. Och, men så är naturligtvis inte fallet. Den här soppan vid 1814 och 1815 års kongress i Wien var ju naturligtvis så att då skulle det vara två neutrala länder. De här länderna skulle så att säga, det var mycket banker i det ena landet och inte riktigt lika mycket banker i det andra landet. Men per capita så är de gigantiskt stora, de här länderna. Det är alltså Schweiz och Sverige. Och ja, det gällde att tjäna pengar på båda sidor i konflikterna. Det var väl i princip vad det gick ut på då. Och i Turkiet så, ja, är man ju lite upprörd över den här freden, och det kan man väl säga så här. I den delen så handlar det ju om att, så att säga, etablera en, ja, så att säga, konflikt inom NATO. Det är vad det är. För de här Donovan och gänget som vi har pratat om här nu, det var ju så att säga gubbarna bakom själva konstruktionen NATO. Precis som de låg bakom konstruktionen av EU. Det är därför vi så att säga, med ganska stor visshet har kunnat säga det här hela tiden, vad som ska hända. Därför det är liksom samma gubbar med samma uppsåt som har gjort liksom, det är samma modus operandi precis hela tiden. De gör alltid likadant. Bättre fantasi har de inte. Alltså de kan ju vända på det och så här, köra det framlänges eller baklänges och sådär, men det är ju inte särskilt komplicerat. Men
i själva verket så är det liksom, det är ett fåtal människor det här handlar om, och de här människorna som har så att säga hållit sig på planeringssidan, den strategiska planeringssidan i vart fall, de har fått hålla på i orubbat bo oerhört länge, och efterhand då så har ju den part som har suttit på informationsfördelen, för det råder ju naturligtvis en konkurrenssituation de här parterna emellan också, den som har suttit på informationsfördelen har ju naturligtvis hamnat överst ur ett maktperspektiv. Alltså det här, man hamnar inte överst bara för man är jesuit, man hamnar inte överst bara för att man kallar sig för jude, man hamnar inte överst för man heter Rothschild, man hamnar inte överst för att man är med i någonting som man kallar för Illuminati eller vad som helst. Så är det inte. Det är liksom hårda fakta som omständigheter betraktat. Har man informationsfördel, då vinner man. Det är inte annat. Har man inte informationsfördel, då vinner man inte. Helt enkelt. Det här är inte så svårt. Och ja, det brinner som sagt på Lantbruksuniversitetet i Skånska Alnarp. En person anhållen, en klassisk historia. Eller ett par klassiska tecken i tiden kan man säga när sådana här stora omvälvningar står för dörren. Det är ju först då att man börjar bränna arkiv. Det börjar saker brinna. Symboler brinner ofta. Arkiv brinner också ofta när det börjar bli fara och färde. Och naturligtvis så blir den här teaterdramatiken påtaglig. Och där någonstans befinner vi oss just nu. Och det är väl inte sådär jättesvårt att tänka sig att vi befinner oss ganska långt ut på plankan nu, så att säga. Och när EU då, så det här Donovans projekt och det här, eller naturligtvis då Investors projekt i grund och botten, när de köper coronavaccin av AstraZeneca, EU köper alltså coronavaccin, ska köpa coronavaccin av AstraZeneca, så är det ju inte sådär, ja, det är inte världens jävla överraskning om vi säger som så då. Och ja, det är mycket dramatik helt enkelt. Det är mer dramatik den här veckan än föregående, och nästa kommer bli ännu värre. Och ni ska ha ett hjärtligt tack som vanligt för att ni hjälper till och stödjer så bra som ni gör. Att ni ser till att utvecklingen går framåt. Att era vänner prenumererar på YouTube-kanalen precis som ni själva gör. Och att ni bidrar på Swish och Patreon. Vi är djupt tacksamma för era bidrag och ert bistånd i den delen. Med det så får vi väl önska härskapet en trevlig helg. Och som sagt, vi får väl ha ett mellanmys om det möjligtvis är så att Durham kommer med något väldigt dramatiskt här under dagen. I så fall så hör vi av oss helt enkelt. Okej, trevlig helg!